is how I'm falling in. Is how I'm falling in. Vill du ta Hans Christer till din man? Ja. Och älska honom i nöd och lust? En gång till. Ja. Least expected. I see beauty all around. Vill du ta Anna Irene till din hustru? Och älska henne i nöd och lust? Ja. When I glance you from the nothing, it's from the space between the waves, and it brings me higher. But it's hard to stay that way. Well, so it comes to me in waves. Och tar dina barn med till någon annan så älskar du dem som dina egna. En sådan mamma vill jag också vara. Tack Ann. Du har varit en sådan förebild för mig. Som alltid försökt finnas här för alla. Och har gjort ett sådant fantastiskt jobb med dina fina döttrar. Du har funnits där för mig och gett mig mer än du kan förstå.